Jag vet att ni inte har varit sett spex allihopa, men ni som har får ni försöka tänka lite annorlunda i år. Det har varit stundtals roligt förra åren kanske, men inte fullt så kul kanske. Så nu ska vi tänka nytt. Det är en häftig måttstock tycker jag. Vet du vad den symboliserar för mig? Hör du Anders? Ja, just det. Ja, ja. Nej, jag hinner inte. Nej, nej. Jo, men ja, okej. Ja, fem minuter. Det är ett obevekligt hantverk. Det är craftsmanship, det är linje. Jag tycker att autenticitet ska vara ett ledord för 2011. Spex för att han ska uppgå. Autenticitet. Stas inte autenticitet med S. Nej. Men det heter inte autenticitet, det heter autenticitet. Får man fråga hur du menar exakt? Det ska kännas äkta alltså, inte för spexigt. Absolut spexigt. Men det ska finnas en autenticitet som man aldrig sett på Atlas Copco-event förut. Alltså, kan du ge ett exempel? Jag tänker på regin här för min del. Ja, men det gäller allt alltså. Det gäller allt ifrån dräkter till sånger till allt vi gör. Jo, Anders, det är rätt så mycket tid som går i anspråk här, va? Jag menar med alla deltagare. Så det... Tycker du det? Ja, det måste jag ändå påstå. Du har ju ett ordinarie arbete som du måste sköta också. Jo, men jag tycker det handlar om planering. Och jag vill verkligen att det ska bli bra där. Jo, det förstås. Men att jag vill ju att allt ska vara bra. Björk, tyvärr kan jag inte ta ett samtal just nu, men ringer tillbaka igen, mejla, smsa eller lämna spelare så ringer jag också på tillbaka. Ja, det är Anders. Ja, Rönnström har sökt dig. Han saknade dig på tremötet. Men jag har ju sagt att jag ska jobba på hinderspexet hela eftermiddagen. Ja, men nu var det så att det är inte okej, säger han, utan han vill att du ringer upp honom. Inte okej? Sa han det? Sa han så? Han lät lite anspänd. Jag tror att det är bra att ringa honom. Gör en laglig. Ja, det är Anders. Du är fortfarande kvar hos mig, Angelos. Gör en laglig. Fortfarande Angelos. Ja, det är Anders. Ja, hallå, du är fortfarande kvar hos mig, Angelos. Ja, det är Anders. Jag personligen tycker inte att man ska klä ut sig till asiater. Alltså jag tycker det är lite nedvärderande. Det ska kännas Kina, det ska lukta Kina, det ska smaka Kina. Ta det här exemplet. Här. Vi ska ha riktiga kineser. Hur fixar vi det då? Ja, det är inga problem. Alltså? Ja, det fixar jag. Inga problem. Men kolla Benny här. Va? Det är helt den inställningen jag är ute efter. Helt rätt. Hur många vill du ha? Ja, fem vore super. Fem kineser. Det skriver jag in här så då. Är det något mer? Jo, Marco Polo. Ja, det är inte heller några problem. Är det någon som har något tips på vem som kan spela Marco Polo? Men hallå, herregud. Finns jag, eller? Har du något för honom också? Tänk att jag har det.
Tjena, tjena. Du ska vara till en kines här som jag ska träffa. Har du sett dem? Ja, okej. Okay. Tjena, tjena. Tjena. Anders Björk, Atlas Copco. Det är jag som är ansvarig för det här projektet. Tjena. Välkommen, välkommen, välkommen. Trevligt att ni kunde komma, ja. Trevligt. Det här blir perfekt ju. Är ni från Kina? From China, alltså... India. China. Chinese? India. India? India. Ja, det är Anders här. Det verkar vara ett missförstånd. Alltså jag har beställt 5 kineser. Och nu sitter det 6 indier i receptionen här. Nej, precis. Ja, ja. Du, Anders Björk, har du sett till honom? Nej, faktiskt inte. Det sa du honom senast? Jag har faktiskt inte sett honom den här veckan. Det skulle vara bra att få tag på honom. Den här veckan? Nej, faktiskt inte. Är det plast? Vadå? Frukten, är det plast? Nej, varför skulle det vara det? Kan jag rycka ett äpple? Det är granatäpplen. Va? Det är granatäpplen från Israel. Ja, jag hämtar dem. 5 minuter. Hej då, älskling. Hej. Du sa kineser, de här är ju indier. Ja, men vad fan spelar det här för roll? Det är väl ingen större skillnad på indier och kineser? Man ser visst skillnad. De säger exakt samma sak om oss och europeer. Ja, men jag förutsatte att det skulle vara kineser. Jag hade inte en aning om att det fanns indiska bärplockare. Är de bärplockare också? Va? Ja, Anders? Ja, Charlotte igen. Du måste pressa på, du måste höra av dig. Alltså, tyvärr, vänta, hallå? Nej, ja, det är Anders. Det är väl ingen större ja, det är Anders. Ja, precis. Jag är på väg till dagis nu. Jag kommer om 5 minuter. Ja, det är Anders. Ja, tjena. Micke här från Rika Posten. Nu står vi utanför huvudentrén här med dräkterna. Ja, dräkterna, just det. Vad kul. Jag ska hämta ungarna på dagis. Alltså... Anders, vi har ett problem. Jag har de nya dräkterna här. Kolla! Ja, jättefint. Perfekt. Men du, det här med att de inte kan svenska, det är ett problem. Anders! Perfekt. De talar inte svenska. Det är ett problem. Här, Anders. Ja. Laska igen. Ja, men de ska gå in. 30 centimeter för höga. Vilken grej! Vi har asiater på scen. Riktiga asiater. De pratar hindi i och för sig, men ändå. Bara vi dubbar dem så fixas ju allting. Jag tror det funkar. Det är lugnt. Det är lugnt. Den ska hög! Vänta inte. Ja, Anders? Ja, just det. Ja, visst. Ja, men vi är på väg. Ja, visst. Ja, vi sitter i lastbilen. Vi är där när som helst. Det är bra. Ja. Vi har jättebråttom nu, okej? Okay? Nu ska den ut, okej? Okay? Kom igen då! Men det går inte, ser du inte det? Vilket lyft, va? Helvete! Fan också. Inte tid med det här nu, alltså. Ja, Anders. Nej. Häng kvar lite, häng kvar. Anders. Tjena, Bomack.
Rönnström har lite anmärkningar om det här med spexet. Ja, något speciellt. Det har varit rätt körigt. Ja, det kan jag lugnt säga. Jag har ju här till exempel en faktura på 17 400 på kinesiska dräkter. Tycker jag, både jag och Rönnström låter lite saftigt. Alltså, om du hade sett de adresserna så skulle du nog inte ifrågasätta det. För att, alltså, de adresserna, de skulle du se. Alltså. De är som... Vem är det där? Nej, inte vet jag. Det är ditt kontor. Jag satt här när jag kom. Hallå? Är du vaken? Väck honom inte om han sover. Tjena, tjena. Anders Björk här. Du verkar inte ta ett samtal just nu, men... Ja, perfekt. Inte du skulle vara här. Hur gör vi nu med de där bärplockarna? Vilka då? Bärplockarna. Alltså, vad ska jag göra med dem? Ja, de kan ju inte svenska. Och nu har de fått eksem också. Vem är det där? Alltså, vi håller på att gå igenom budgeten här nu och det är lite körigt. Så alltså, att, vi håller på och repar, så jag skulle behöva ha svar på vad vi ska göra. Okej, okay, men jag får prata med Benny då. Tjena Benny. Ja, precis. Ja, vi har lite problem här. Jag vet inte, skulle du kunna komma upp en snabbis på kontoret? Då ses vi. Ja, tack. Hej. Han kommer om en minut. Alltså jag har en vision som du vet och det är att allting ska vara helt autentiskt. Det ska vara som man kliver in i Kina. Tjena Benny. Ja. Roffe. Känner du honom? Marco Polo. Han som ska spela Marco Polo. Roffe. Han slager det, Roffe. Hallå? Ja, efter det här är över så tänkte jag ta ett lugnt faktiskt. Ett få lite perspektiv. Åka iväg några dagar. Ja, där gick däcket igen. Tänk om alla fick ta såna dagar. Det är allting gick rätt. Du var fixad och donade lite. Vilken dag. Vilken härlig dag det blev. Va? Ingen känsla i fingrarna alls. Ingenting. Faktiskt ingenting. Ja. Med rätt inställning så ordnar sig allt. Ja, vi blir nog sittande så här ett tag. Jag har beställt en börja. Det tar 40 minuter eller något. Men jag har gott om tid. Livet leker. My name is Jorge Regula. My name is Jorge Regula. I'm walking down the street. I'm walking down the street.